välkomna hit. Det här är lite så här, jag skulle inte kanske annars säga så hemskt mycket introduktion, för vi har ju talat om biosfärområdet i skolan. Ni har ju varit och träffat er alla, men det där, men vi har nu också lite från pressen här, som inte så insatta, så jag kan säga några korta ord bara. Det här är liksom höjdpunkten nu av en sån här skolsamarbete mellan tjuorna i Dals Bruksskola. Luontotupanetti med er förening. Suomen luontovideokuvaajat. Det är svårt att komma ihåg. Som de har hjälpt till med och haft en viktig del i att få det där, utnyttja det och ha det här forumet. Som eleverna har kunnat lite bekanta sig med varandra före vi kom hit. Och nu har ni den här unika chansen att faktiskt få egna bilder med dit i Wikipedian. Jag har inte tittat så noga precis vad ni kommer att påta de olika grupperna, men vi hjälper alla vuxna här sen som ni behöver hjälp till, bara att trycka i armen och be hjälp sen att hitta det vad ni skulle vilja få ta. Annars kanske jag inte kan säga något desto mera. För biosfärområdets del så är jag glad att vi är här idag. Och så får vi det där alla göra det bästa av den här dagen. Jag vill berätta för nationalparkens del lite om vad det finns, vad nationalparken är och systemen här. Och sen delar vi upp oss i två grupper. En av gruppen går först på rundvandring med Bodil som berättar mer om Yxskär. Och den andra gruppen får börja jobba med sina jobb. Jobba med biosfärområdet som är ändå i hela Åboland också. Kimitoen hör till biosfärområdet. Men själv är jag bosatt där och har ett kontor där. Och nu skulle vi kunna göra en runda. Pia kan fortsätta. Och jag här med klassbrukseleverna. Jag var där som lärare i biologi och geografi. Jag är Karolina och jag är från Levi. Jag heter Arin och jag kommer från Sala. Jag heter Matilda och jag kommer också när jag kommer till Björkola. Och sen har jag Jesper och Matilda. Alex är mor och Hoche. Varsin och Burko. Jens och Korko. Jag är Robert och Hoche. I Italy live 6 million people and it is a peninsula with 3 seas and 2 big islands like Sicily and Sardinia. I'm gonna stay in Finland until the end of June, so for another 2 months, and I really like this place. I was really impressed about the amount of islands in the archipelago. Hoppade direkt in i arbete. Andra volontärer som har varit här har varit på en sån här introduktionskurs på Venö tidigare, men Luca fick börja jobba genast. Så han har varit det här och men i övrigt så är det Korpo och Nagu södra och sen en del av gamla Dragsfjärdsområden som hör till den här nationalparken. Men som sagt också en liten del som hör till Hotjärn. Vi har frågor angående nationalparken, kan jag fortsätta lite och berätta kort om den här ön. Här finns på tavlan finns ju en hel del text som om ni har tid kan ni läsa och studera det här området. Alltså man har tagit hö från det här området, men också som betesholme. Och vanligtvis var man på våren ut och städa området, alltså kvistar som faller ner från träden behöver tas bort på våren för att det ska vara lättare att slå hö. Det blev sådana här lövbundor som man först gav att få den här under vintern. Alltså torkades på samma sätt som hö och så var det som får foder det här under 400 meter höjd ungefär. Hela vägen här. Det här var väldigt, väldigt vanligt förr. Det kallades för att man hamlade. Man ville ju då också få så mycket som är medväxt floran, att vad finns det, hur ändras den. När medle kanske på 90-talet blev det, så börjar man med skötselåtgärder på det här området. Och innan det så var det helt igenväxt det här området. Och för att man vill då följa med vilka arter gynnas av det här öppna landskapet och det här. Och på vilket sätt ökar de, så har man såna här
rutor, växtrutor som man följer med på det här sättet. Sevsångare i den här, det här bassruggen. Kanske man skulle kunna nämna hur blåsjö är en bild. Vet ni, varför blir det så att det har ju varit öppet? Det har ju varit öppet. Men nu blir det liksom mera och mera instängd under en sjö. Vad är det som händer när det... Ja. Ja, och här har vi följande område. Det här är en fladda. Väldigt fågelrikt område vanligtvis. Det beror på att det är ganska grunt område. Och då var det här. Snabba. Är du klar? Nej. Nej. Du har inte mitt tillstånd att... Ni får jobba nu samtidigt. Men... Mm. Du bara så ni börjar. Ni pojkar går dit och hjälper flickorna att jobba så ni ser ut hur ni ska göra. Vi gör något. Att det ska se ut. Lägg undan den här så att den är bättre. Ja. Okej, så vad heter ni och var kommer ni? Va? Va? Vad heter ni? Ja. Och vad vi heter ni? Du ska ha börjat. Ja, du. Ja, jag heter Robert. Okej, så vad jobbar du med? Okej, så vad har du hittat? Vill du berätta lite? Snäckor. Okej. Tång. Hej då, standardläpp på det. Bild. Det var ni bara en grupp kvar. Nu springer ni till småkryperna och försöka filma och få ta dem. Patrik, du blir filmad. Så har ni varit på den här ön? Nej. Har ni kameror? Naturfotografer? Ja.